Kyrkan har ju välsignats av en numera välbekant helgonförklaring, nämligen helgonförklaringen utav den heliga Therese föräldrar, Zélie och Louis Martin. Och det har väl inte undgått er att vi får den stora glädjen här att ta emot reliker utav dessa tre helgon här i vår församling i september. Relikerna kommer att färdas genom de nordiska länderna, men kommer att börja i Sankt Eriks domkyrka i Stockholm för att sedan komma hit till oss i Jönköping och sedan fortsätta ner till Karmelitklostret i Glumslöv i Skåne. Men här vill jag ge er en kortare levnadsbeskrivning utav de två heliga, Louis och Zélie Martin, som ni kommer att återfinna också i lite större format i en bok om de två som kommer ut i höst på Katolika förlaget. Ja, Louis Martin gifte sig med Marie Azélie Guérin, tilltalsnamnet Zélie, i Vår Frus kyrka i Alençon den 13 juli 1858. Louis föddes 1823 i Bordeaux och var alltså 35 år när de gifte sig. Zélie vid giftermålet 27 år, föddes 1831 i Saint-Denis-sur-Sarthon. Och när bröllopet stod hade de två bara känt varandra i 3 månader. Louis hade 4 syskon som alla dog unga. Hans far, Pierre-François Martin, var kapten i armén och flyttade med sitt regemente till olika militära förläggningar i Frankrike. Mamma Fanny såg tidigt att sonen Louis var mer intresserad av det andliga livet än av ett liv som gift med familj. Han undvek kontakt med kvinnor och ägnade sig helst åt sitt yrke som urmakare och sina fritidsintressen, framförallt vandringar i naturen och fisket i floderna. Hade Louis i skolan fått börja lära sig latin hade han sannolikt inträtt hos Sankt Augustinerna i klostret Le Grand Saint-Bernard, som han hittade fram till under sina vandringar till fots i de schweiziska alperna. Men försynen ville annorlunda. Latinet var ett krav för munkarna och Louis fick till sin besvikelse ge upp planerna på ett liv som munk. Han började istället som lärling hos en farbror i Rennes i Bretagne, som hade ett urmakeri, och efter studier i yrket också i Paris kunde han öppna ett eget urmakeri i Alençon. Fanny kunde inte tänka sig att Louis skulle leva som ungkar hela livet. Så hade det nog kunnat bli om hon inte, så att säga, upptäckt Zélie under en kurs i konsten att knyppla spetsar i Alençon, då hon fick honom att sedan motvilligt träffa den unga och vackra Zélie. Det var som ett Guds ingripande. Båda fann varann, blev förälskade och gifte sig av kärlek, vilket inte alltid var fallet under den här tiden. Äktenskap och familj var borgerliga institutioner som var viktiga och egentligen enda sättet att leva ett normalt liv. Ofta ingicks äktenskapen av praktiska skäl och kärleken kom senare.
Men Louis och Zélie älskade varandra från första början ända till slutet. Och det är deras vittnesbörd om den sakramentala nåden i äktenskapets sakrament som lett fram till deras helgonförklaring den 18 oktober 2015. Louis och Zélie är de första i kyrkans historia som blivit helgonförklarade som ett gift par. I denna förening skulle 9 barn födas. Den växande familjen bodde i ett vackert litet hus på Rue du Pont Neuf i Alençon. Louis och Zélie arbetade outtröttligt för att försörja sig som urmakare och spetstillverkare. Louis drev ett urmakeri med särskild avdelning för smycken och Zélie en syateljé som tillverkade och sålde avancerade spetsar. Hon hade flera anställda ute i gårdarna på landet. Traditionen att knyppla spetsar av högsta kvalitet var djupt förankrad i Alençon. Napoleon hade på sin tid stannat särskilt i Alençon för att beundra konsthantverket. Båda makarna drev sina verksamheter från hemmet. Först i ett hus på Rue du Pont Neuf och sedan i ett större på Rue Saint-Blaise. Louis och Zélie ägnade sig hängivet åt sina 9 barn samtidigt som de drev sina företag. 5 flickor skulle leva tillräckligt länge för att hela världen skulle få veta vilka underbara föräldrar de hade. Marie föddes 1860, Pauline 1861, Léonie 1863, Céline 1860 och Thérèse, lilla Thérèse, vår senaste kyrkolärare, 1873. 4 små änglar, som hon kallade dem, lämnade denna värld för tidigt för att komma till himlen, som Zélie uttryckte det. Hon bad ofta om deras förbön när familjen drabbades av svårigheter. Barnen som föddes men dog tidigt var Helene 1870, 5 år gammal, Joseph 1867, Jean-Baptiste Joseph 1868 och en första Thérèse 1870. Det var viktigt att hela familjen deltog i söndagsmässan och kvällsbönen i kvarterskyrkan. Kärleken till Gud kom verkligen till alla barnen med modersmjölken. Louis fäste hela sitt liv stor vikt vid budet om Herrens dag. När barnen blivit äldre gjorde hela familjen utflykter med häst och vagn på söndags eftermiddagen för att njuta av Guds sköna natur i det normandiska landskapet. Zélie var ofta uppe tidigt på morgonen för att gå till mässan och sedan skynda hem och ta hand om barnen. Louis hjälpte till med allt i hemmet. Det var i Alençon, huvudstad i departementet Orne, som familjen levde sitt liv. Men även några andra orter hade betydelse i familjens liv. Le Mans, där Zélies syster gick i kloster hos visitationssystrarna. Och senare Lisieux, där 4 av döttrarna gick in i karmelitklostret. En av döttrarna, Léonie, levde den senare delen av sitt liv som nunna i visitationssystrarnas kloster i Caen. Både Louis och Zélies fäder var officerare som slagit sig ner i Alençon vid pensioneringen. Under Napoleons storhetstid var det eftertraktat att vara officer,
Men med kejsarens fall efter nederlaget i slaget vid Waterloo 1815 mot engelsmännen lämnade många armén för att försörja sig på annat sätt. Zélie växte upp under mycket knappa omständigheter. Hon hade inte ens en docka som flicka. Zélies far var en fåordig och tillbakadragen man. Men Zélie älskade honom mycket. Hans död 1868 tog henne mycket hårt. Hon gick ofta till hans grav och kände sig egendomligt tom, skriver hon, utan att ens kunna be, som hon säger i ett av breven till systern. Däremot hade hon en mindre god relation till sin mor, Louise Jeanne. Moderns katolska tro var påverkad av den i Frankrike utbredda jansenismen, som var sträng och glädjefattig. Zélie har beskrivit barndomen som en sorglig svepduk och att mamman gav henne mycket ont i hjärtat. Det kan man läsa sig till i hennes brev som gavs ut långt senare och haft betydelse i salighetsprocessen som viktig information om det andliga arvet till barnen och inte minst till Thérèse. Zélie hade en äldre syster, Marie-Louise, kallad Elise, som blev nunna hos visitationssystrarna i Le Mans med klosternamnet syster Marie d'Ausité. Och en yngre bror, Isidore, som hon älskade som om hon varit hans mamma. Brodern Isidore gifte sig 1866 med Céline Fournet. Familjen skaffade sig hus i Lisieux och Isidore blev framgångsrik apotekare. Hit flyttade hela familjen Martin efter Zélies död i bröstcancer 1877. Zélie begravdes i Alençon. Isidore fann ett lämpligt hus åt Louis och barnen. Le Buissonnet hette det. Huset blev alltså lilla Thérèses barndomshem ända fram till inträdet i Carmel i Lisieux. Och det huset är nu ett eget sanktuarium som man kan besöka. När Louis som änkeman drabbades av demens och lades in på ett hem för psykiskt sjuka i Caen, ordnade Isidore med ett hus i Lisieux där Louis kunde tillbringa sin sista tid med närhet både till sin familj och till karmelitklostret där Marie, Pauline, Céline och Thérèse inträtt och avlagt eviga löften till Gud. 1800-talet var en svår tid för kyrkan i Frankrike. Franska revolutionen tvingade präster till trohetsförklaringar till den ateistiska republiken och upphävde bland annat den gamla stiftsindelningen som ersattes av departementen. Trots antiklerikalismen, trots sektbildningar och spiritistiska seanser var kyrkan andligt levande. De troendes hjärtan väcktes också till liv av händelser som uppenbarelserna i Rue du Bac i Paris, den undergörande medaljen som förmedlades genom den heliga Catherine Labouret och Guds moders uppenbarelse i Lourdes. Makarna Martin följde hela tiden med sin tid och höll sig informerade. De läste regelbundet La Croix med lokala och nationella nyheter och följde med intresse den politiska utvecklingen.
Zélie blev djupt påverkad av nyheten om mordet på ärkebiskopen i Paris och morden på 64 präster under Paris-kommunen. Familjen Martin påverkades också av kriget mellan Preussen och Frankrike som bröt ut 1870, samma år som Tredje republiken utropades och satte stopp för alla försök att återinföra monarkin. Under kriget blev norra Frankrike och däribland Normandie invaderat av en överlägsen preussisk armé som la landet i ruiner. Familjen Martin var genom de franska myndigheterna skyldiga att ge mat och husrum till främmande soldater i sitt hem, vilket de också gjorde. Men på det evangeliska sättet, med bön för sina fiender. Huset på Rue du Pont Neuf blev under tiden allvarligt skadat genom bombardemanget. Louis och Zélie tog hand om sina föräldrar. Innan de flyttade 1871 till Rue Saint-Blaise bodde de med Louis föräldrar. Gamla herr och fru Martin hade övervåningen i huset. Här dog Pierre-François Martin 1865. Året 1867 ordnade Zélie så att hennes egen far kunde bo hos dem. Han var då änkeman och hade svårt att klara sig på egen hand. Makarna Martin tog alltid ett aktivt ansvar för människor omkring sig som behövde stöd och hjälp. Efter Zélies död valde Louis att varje vecka ha en dag till tjänst för de fattiga som kunde få måltider och annan hjälp i hemmet. Louis ställde sin företagarkompetens till förfogande för några kloster i närheten, särskilt Clarissornas kloster. Han satt också med i styrelsen för Saint-Vincent de Paul-kommittéerna som arbetade för fattiga och sjuka i samhället. Zélie, som anställde kvinnor för sin spetstillverkning när beställningarna blivit särskilt många, såg alltid till att de fick sin lön, även om de inte hunnit med allt arbete. Hon visste hur mycket den lilla extra inkomsten betydde för dessa fattigare familjer. Det andliga livet hade första prioritet i familjen Martins liv. Gud skulle alltid vara den första gästen i hemmet. Det var deras välkomnande signum. Att det burit frukt i barnens kärlek till Gud och kyrkan kan hela världen intyga. Familjen Martin är en missionerande familj av stor betydelse genom sitt föredöme andligt och karitativt i vår värld, som är i så stort behov av trons manifestationer. Gud låter stora ting ske i det lilla och ödmjuka. Lär vi känna familjen Martin, känner vi att det är hos dem vi också finner källan till lilla Therese, lilla väg till helighet.